Fieber? Fieber? Herr Oberst! Herr Oberst! Der Fieber, der Wüste! Där. Nu går Marianne föran med lyset. Lite till vänster, förstår hon, så jag kommer till att skjuta henne. Är hon rädd? Sluder, säger jag. Sluder. Men gud, herr Oberst, jag var ett stackars svak eller fruntimmer. Jag kunde bli slått ihjäl. Det ska hon inte bli, sa. Blir hon slått ihjäl så skall jag min salighet också slå ham ihjäl. Det ger jag mitt äresord på. Så, marsch! Sorgligt på pocken! Här är ju ingen. Kan spiskammers dörra stå öppen? Ja, gå bort över dit. Åh, ah! Du min skaper, och var det? Var kom det skrik ifrån? Där, under bänken, se! Men menar jag att det är... Ja, så försyna mig. Är det icke tante Fose i egen person? Ah! Kan du när vara skrek sig? För man spörre vad hennes nåde menar med att lista sig ner på köken i detta kostyme. Eller menar hennes nåde att hon tar sig särskilt gott ut? Va? Och vad är hon här föran sig? Förlate mig. Är det icke hela boxen med fattigmansmackels? Ah! Vill du när vara ligger och skrika? Vill du komma fram? Jaså, så där på den måten vi driver sultövelser. Va? Först så bringer vi huset till förtvivlelse, och så spiser vi av julkakorna. Gå väck med dig, gud och skamle barriär! Guds stöd, knäppkakorna. Knäppkakorna, människa. Du har väl aldrig understått dig till att röra knäppkakorna också? Vill du la vara och sikta på mig med de motbydliga pistolerna, ditt otyske? Marianne, vill hon behaga och undersöka om knäppkakorna är på sin plats? Vi ska vara i denna boxen här. Boxen är tom den här, oberst. Ja, så skulle det också. Men är du där alldeles gott för sans och samling? Har du inte anrättet ödeläggelse nog? Om du inte också skulle spisa upp knäppkakorna? Kunde du inte det minsta ha nöjt dig med halvparten? Jo, vi sulter vi ju. Den eneste kake. Inte så mycket som en smulighet. Åh, gud, du satt på Brocksberg. Ditt gamle bakkelsbeist. Ja, där har vi henne. Nu tör man spöra om det är tillatt att lägga en smule beslag på hennes tid. Den är kanske svärt kostbar. Va? Nej, men herr Oberst. Nej, men obersten må virkelig. Obers med här och obers med där. Det låter till att få undra henne. Hon finner det synlig sin orden att husets gäst blir sittande här uppe timme efter timme. Hon kan inte tänka att gästen kanske befinner sig mindre väl under de omständigheter att han fryser. För det är en manglig ved. Men hon syns kanske att det är i sin orden. Va? Så, icke det. Icke det. Må det vara en samme gäst till att spöra om hon har mindre god hukommelse kanske. Hon har ögonsynlig glömt och serverar kaffen idag. Klockan är alldeles slått halv fem.
Hvor blir det kaffen og de små brune tingelsene? Hun vet nok de små kneppkakene, for faen. Tror hun kanskje ikke jeg vet at hun baker i dag?